Välkomna till Sven Harrys konstmuseum och konstpaus. Klara heter jag och bakom mig har vi ett verk av Ernst Josephson som heter Bäcken. Ernst Josephson är kanske en av de mest kända konstnärerna från sent 1800-tal i Sverige. Josephson gick på konstakademin men var också del av opponentrörelsen som var kritiska mot undervisningen på konstakademin som de tyckte var för konservativ. Och även Josephson flyttade till Paris och influerades också av olika franska konstnärer, till exempel impressionisterna. Den här förstudien, Bäcken, är gjord i Eggedal i Norge på 1880-talet. Och det enda som saknas i Bäcken är alltså Näcken. Näcken brukar räknas som ett alter ego till Josephson, den missförstådde romantiska konstnären som kanske också är lite ambivalent och farlig. I den här förstudien Bäcken så har Josephson använt sig av väldigt rena färger, framförallt i vattnet, inte blandat ut dem så mycket. Och också använt sig av snabba och ganska spontana penseldrag för att skapa liv och rörelse i den här lilla skogsdungen och framförallt i hur vattnet pålar ner i den här bäcken.